Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Och det här kommer bli en jättekort och informativ video. Jag tror de flesta av er inte ens kommer trycka in och titta utan bara ser rubriken och fattar vad det här handlar om. Men helt enkelt så är det så att jag kommer ta en paus från YouTube och det har tagit mig jättelång tid att ens bestämma mig för att göra det här. Men jag känner att det är nödvändigt och jag vill också berätta det för er så att jag inte bara försvinner. För att jag har varit väldigt lojal med min kanal, jag har alltid försökt att uppdatera ganska ofta och jag tror det mesta jag har varit borta i kanske 2 veckor eller något sånt utan några videos eller så. Så att jag känner ändå att jag behöver prata av mig lite och säga också varför och så att ni förstår, så att jag inte känner press att jag behöver ladda upp videos utan jag har nu sagt att jag kommer ta en paus om ni förstår vad jag menar. Shit, det känns som min stol låter jättemycket. Okej. Så i alla fall så kommer jag ta en paus och det är mest för att jag känner att jag behöver lite tid och prioritera andra saker och inte YouTube, för att jag känner inte att jag vill göra något halvdant utan jag vill göra det om jag verkligen känner att jag vill. Och just nu känner jag inte att jag vill så mycket och ha saker som jag prioriterar ännu mer. Så att jag känner bara att jag behöver helt enkelt en paus och jag skulle typ jämföra det här lite som en relation. Att man är lite så här trött på personen men man vill inte separera och gå skilda vägen. Men man behöver ett litet break. Jag vet inte. Det är så jag känner i alla fall. Så att jag behöver helt enkelt lite tid borta från YouTube. Och jag hoppas att ni förstår det. Och ja. Jag kommer i slutet av den här videon att länka lite spellistor som jag har gjort med videos. Som ni kan titta på om ni inte har sett dem. Lite gamla videos och så ifall ni är intresserade av att se lite annat från mig medan jag är borta. Jag tror ändå jag har laddat upp över 100 videos. Så att det finns ju lite att se om någon vill se mer från mig helt enkelt. Men ja, jag hoppas att ni är förstående. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Hej då! Thank you.